är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik. Klockan och nu är det dags för oss att välkomna in morgonens gäst. Vi ska prata om hur det är att skriva någon annans liv. Morgonens gäst är författare och heter David Lagerkrantz! Välkommen hit, David. Tack, ja. Du slängs in här. Kändes det genant att få så mycket uppmärksamhet? Nej, jag älskar uppmärksamhet. Så fortsätt bara. Ja, underbart. Då kommer jag bli trevlig till och med. Det tycker jag är härligt. Många är så här, oj, ska man få en applåd? Oj, och du bara, underbart. Ja, precis. Nej, men en gammal narcissist. Vad fan. Hörru du, David, du har ju skrivit flera biografier. Ja. Bland annat Zlatans. Vi måste nästan börja där. Ja, absolut, för den är ju väldigt, det är många som har läst den. Oh. Och det är många som har en fascination kring denna Zlatan. Mm. Hur kom det sig att du fick skriva den boken? Ja, alltså det var väl så att Zlatan kom till det stora förlaget Albert Bonnier och säger jag vill snacka. Så. Och då tänkte väl förlaget att man kanske inte bara skulle ha en vanlig sportredaktör. Och då fick min förläggare den vilda idén, varför inte David? Han har ju skrivit om genier och lite sådär. Så att, och då framförde man det till Zlatan helt enkelt. Ja. Vi tycker att David ska göra och... Han ställde den rimliga motfrågan, ja men vem fan är det då? Ja, det är faktiskt... Ja. Men sen fick jag reda på att han inte visste vem Jan Guillou var heller. Okay. Och då kändes det lite bättre. Ja, ja. Men vad hände sen? Fick ni träffas då och se om ni funkar ihop eller hur går det till? Ja, sen hade vi ju då, sen klädde jag upp mig eller försökte klädda ner mig eller vad ska jag göra. Sen sågs vi på Scandic Park Hotel då och hade en liten anställningsintervju. Vi träffades men träffades ni liksom i baren eller hade ni ett rum? För jag kan tänka att om man är... Ja, vi började med att stötsupa. Nej, absolut inte. Nej, men jag menar för att jag tänker att det är många som kommer fram till Zlatan att ni skulle få vara i fred. Jo, men det är en rimlig fråga, David, det här. Ja, och det är rimligt, men vi fick ett litet avskilt rum. Jättebra. Och sen är det trots allt Stockholm och folk har sån respekt, du vet, inte även som Italien, Zlatan, ja, till och med för honom eller framförallt för honom. Ja. Men hur var, vad kände du att det var lite pirrigt då inför det där mötet eller hur kände du? Eller spelade du cool? Jag försöker ju alltid, jag försöker spela cool nu också trots att jag bara sitter och darrar och sitter här. men jag har ju berättat det många gånger, men det var ju så då att Zlatan just hade blivit köpt till Milan och han hade kommit tillbaka som en hemvändande hjälte till Italien och varit ute med Berlusconi dagen innan som hade herregud. Visat honom kanske var brudarna finns. Jag har absolut ingen aning om detta. Var de unga brudarna finns. Ja, och det, och Zlatan håller ju sig till sin Elena så det var ingenting med det, men så han pratade på bara om allt detta. Och så efter ett litet tag så vänder han sig till mig och så säger han så här, David, jag blir livrädd, vet jag, Zlatan tittar på mig. Så säger han så här, tror du på Gud? Var det första han frågade mig. Jaha, vad sa du då? Ja, men det var lite pinsamt då, för jag tror inte på Gud faktiskt då. Det får jag väl erkänna här. Men jag tänkte, om Zlatan frågar det, alltså om han frågar det, då kanske det är så att han är religiös. Jag menar, har inte jag rätta tron, kanske jag blir blåst på en utdrag. Så jag säger då helt enkelt bara så här, alltså jag vet inte riktigt Zlatan om jag tror på Gud. Och då tittar han på mig och säger, ja men då tror du inte på Zlatan heller. Så på riktigt? På riktigt, sa han så. Då tänkte jag att, ja men nu har jag fått en riktig insikt. Den här killen är megalomanisk, han är galen. Men han drev ju bara med mig. Han ville bara ha en show-off-start. Men gud, vilket spännande möte ändå. Hur blev det sen då? Ni kände att ni hittade varandra och ville inleda det här samarbetet då? Ja, och sen så sitter vi där och snackar och vi har faktiskt inte gemensamma barn, det vore ju väldigt konstigt. Nej, vi har barn i samma åldrar, så vi började snacka om det och tyckte vi kom med oss. Så plötsligt säger han, så nu din jävel ska du följa med mig överallt då, säger han. Och då sa jag, okej. Okay. Älskar ditt minspel när du härmar honom. Ja, det är underbart. Du har hans. Men okej, okay. Funkar det så då att du måste vara med honom? Du måste liksom leva med Zlatan för att kunna skriva om honom, eller hur funkar det? Ja, framförallt så måste jag ju prata med honom. Så det gjorde vi. Jag flög ner helt enkelt till Milano. Vem betalade det? Förlaget? Ja, men alltså, gäller det Zlatan, då är man ganska frikostig med plånboken helt enkelt. Och liksom, man känner det här kan betyda pengar. Och kunde du dra av olika måltider och så också?
Ja, ja, faktiskt var det så ofta när jag satt med Zlatan. Då bjöd Zlatan helt enkelt på mat. Han har ju liksom en känsla att han har en del överskott. Så att han bjöd på en flott måltid. Och sen efteråt kom det in en sån här jättelik skål. Vi är sockerkillar båda två. Han tränar ju och jag... i missbruksnatur. Så vi satt och bilden, som du skröt. Ja, precis, precis. Ja. Men okej, vad var det i skålen då? Nej, men det var ju några fantastiskt exklusiva italienska godisbitar. Ja. Vad hade Zlatan för önskemål då kring den här boken? Eller, liksom hade, eller lämnade han över allt till dig? Eller hur funkade det? Nej, men det? Alltså, vi kom överens om att det här ska vara på riktigt. Mm. Jag är lite så här lite rärt belastad kan man ju säga. Så jag har ju läst massa fina romaner och så. Min pappa tvingade mig att läsa. Och nu plötsligt hade jag läst den här spökskrivna sportböcker som jag själv skulle skriva. Och jag har uppriktigt sagt aldrig läst så tråkiga böcker i mitt liv. De var så tillrättalagda, du vet. Alla skulle vara förebilder och säga att hon tar hand om sin mamma. Och det är ju fint, men det blir inte så rolig litteratur. Så jag sa åt det där till honom. Han var med på det. Vi ska göra det på riktigt. Ja. Jag hade Fick du liksom säga, du bara Zlatan, så här är det nu. Jag kan den här skiten. Du, från dig så kräver jag detta. Du måste ge mig detta, annars kan vi inte göra. Vi kan inte göra en bok annars. För när... kan en person ställa krav på Zlatan förutom typ hans tränare och hans fru? Nej, men fan, jag bröstade upp mig och sa nu jävla Zlatan. Nej, så var det. Men jag tror att vi hade en gemensam inställning. Jag hade bland annat läst Beckhams bok, sa jag. Sa, det är det tråkigaste skitet jag har läst, sa jag. Och då sa han, ja, men vem fan är Beckham, säger han. Vi ska göra det på riktigt. Ja. Och jag tror att vi båda hade, skulle vi göra. Det var inte så att Zlatan behövde pengarna för boken precis. Va? Nej. Och han behövde men inte publicera. Han... behövde. Give it to me. Men, och han behövde inte publiciteten. Så skulle vi göra det här, skulle vi göra det på riktigt. Och riktigt gör man genom att tala öppet. Mm, mm. Spörsmål. Varför gjorde ni den nu och inte när han är 45 eller 60 eller 35? Han är inte väldigt ung för att släppa en biografi. Ja, men han har hunnit uppleva en del, får man ju ändå säga. Han har ju en helt makalös resa. Jag kände ju direkt att det här är ju första gången det är riktig American Dream på svenska. Ja, alltså killen som, du vet, som slår sig fram från gettot upp till den absoluta toppen. Så att, och dessutom är det ju inte så dumt att släppa en bok när man är som mest aktuell. Nej. Men det har ju gått väldigt bra, får man säga. Det har gått bra för den där boken. Det sägs så. Ja. Hörru du, vad fokuserar man på då när man ska skriva? Alltså, man kan ju inte skriva om allt. Vad valde du att fokusera på i hans liv eller karriär? Eller vad man ska säga? Det gäller alltid att hitta nyckelhändelser. Många författare, skribenter gör felet att de vill berätta om allt. Mm. De skriver om varje liten sak, men det gäller att hitta den centrala händelsen. Mm. Nyckelhändelsen, vändpunkten som för vidare, och den ska man borra i. Okay. Du är en riktigt och återkomma, seriös jävla, återkomma. Uh-huh. Jag är en jävla seriös jävla. Mm. Och när du har hittat den, det är där du vill ha detaljer. Uh-huh. Om jag nu skulle liksom säga, börja prata om att här ligger en liten pappersbit och nu dricker jag den här glaset och så tar jag den här mackan. Nej, det är min. Men om jag nu skulle göra det så skulle det här vara ganska tjatiga detaljer. Eller hur? Mm. Vad fan pratar han om den här detaljen? Ja. Men om det här är ögonblicket nu när ni hoppar på och stryper mig, eller jag stryper er, alltså det är en nyckelhändelse, då händer någonting med de här detaljerna. Mm. Ja, då David Lagercrantz rörde på sitt glas. Mm. Det låg en liten papperbit där. Mm. Han höll på att sno smörgåsen. Ja, och då hoppade kakan. Och då, då laddas de. Du ska hitta nyckelhändelserna, du ska hitta detaljerna och sen ska du försöka gestalta dem. Ja, och det var ditt jobb att hitta dem medan ni pratade med varandra då? Ja, och det sa jag åt honom. Zlatan var intresserad. Ja, fan David, hur skriver man en riktigt bra bok? Så? Hur fan gör man så? Och då sa jag, då ska vi just hitta de här avgörande händelserna och när vi gör det så ska vi hitta de här bra detaljerna. Ja. Så han kom ofta och berättade. Och jag förstod ganska tidigt att det centrala nyckeln, det är barndomen. Mm. Mm. Ja, det är där det är på något sätt han formades. Fotboll. Vad fan är det? Men var det svårt att få honom att öppna sig? För att jag menar, det kan jag tänka mig att så här... Han har en fasad kanske? Ja, men någon att man slags har roll. Fasad, men också att man är selektiv med hur man vill framställa sig själv. Ja. Ja, men han är inte så dum. Han är smart och han fattar det. Men man kan säga så här att alltid om man inte har pratat om någonting. Om jag nu ska, jag vet inte om ni kanske pratar om er barndom hela tiden. Eller gör ni det? Vi pratar synnerhet. Ja, om ni nu inte har pratat om er barndom och jag frågar hur var er barndom? Mm. Då börjar man ofta, ja pappa.
pappa var så snäll och mamma jobbade mycket eller tvärtom. Mm. Det tar ett tag innan historierna kommer. Ja. Ja. Mm. Man får hålla på hela tiden. Ja, ja, ja. Och så får man göra en jäkla research. Plötsligt kanske jag gör research och så kolla, jag hittar någon liten detalj. Mm. Ja. Här står det ju att ni klottade ner hela toaletten i er skola. Och då kanske något bara hände. Ja, just. Och då minns man plötsligt. Ja, då minns och så kommer man. Det. Ja. Så du har liksom läst typ alla 80 000 artiklar och reportageintervjuer om Zlatan innan du gjorde detta? Alltså jag läste då, all respekt för Zlatan, så läste jag så mycket så att jag nästan höll på att kräkas. Alltså, det hade alltså skrivits, ska vi säga så här, bara i Stockholms-tidningarna 5 artiklar om dagen senaste 12 åren. Det är ju vansinnigt. Så att det fanns en del att ta. Ja. Men varför var du tvungen att göra det? Varför kunde du inte bara gå på vad han sa? För att då fick jag ingångar. Då fick jag ingångar. Okay, här då kunde jag hitta, här finns en detalj. Här vet jag, så jag inte frågade om någonting oviktigt. Då frågade jag om det. Och dessutom var det ju så att jag faktiskt kunde läsa det som var känt. Och så kunde jag koncentrera mig på att fråga det som inte är känt. Jag kunde själv skriva om hur det såg ut på fotbollsplanen. Det kunde jag kolla. Jag ville fråga, hur var det efteråt? Vad tänkte du? Vi ska fortsätta prata med David Lagercrantz, och ni som lyssnar och tittar för all del får gärna smsa in frågor. 72250 sms-numret, skriv Petri och gör ett mellanslag. Zed och Hayley Williams med Stay the Night i morgonpasset i P3. Den här fina lördagsmöra så gästas vi av David Lagercrantz som har skrivit flera biografier. Men vi pratar mycket nu om Zlatans. Ja, det är ett jävla tjat. Ja, jag förstår att det är det. Men det är ju så spännande med någon som har träffat honom och ni har liksom jobbat ihop. Hur länge pågick det här samarbetet då som ni hade? Ja, ett år får man säga. Jag tror att jag satt med honom för 100 timmar. Så att jag lärde känna killen. Och hur många gånger? Ja, det vet vi, pågick hela tiden. Kramas när ni träffas? Alltså en sån? Nej, men, alltså killen är ju van att kramas från fotbollsplan. Så att det är ju så. Det är inte en sån stor grej. Stretar de sig tröjan när vi är klara? Nej, men han slet av mig när jag ska fråga honom om tatueringarna. Det kommer jag inte att glömma, för jag var intresserad av alla de där tatueringarna. Jag slet och kolla här, och så gick vi igenom de olika. Så okay. det var ju en upplevelse. Men det märkliga kan man ju säga med hela historien var att först så sitter jag väldigt länge med honom och så skriver jag en bok då som heter Jag är Zlatan. Eller hur, va? Men vem var det då som var Zlatan i 7, 8, 9 månader? Du? Det var jag, för jag sa det hela tiden, det är jag som är Zlatan, för jag var ju tvungen att gå in i den här rollen, det är jag som är Zlatan. Du vet, jag brukar skriva så här sofistikerat och fint, så skulle jag skriva lite sådär ghetto language. Så ni kan tänka er i ögonblicket när jag låtsas Zlatan, du vet, den här lite vega låtsas Zlatan, ska jag skicka boken till den riktiga Zlatan? Ja. Men du vet, hur fan går det? Du vet, ska jag fega ur? Nej, det var bara du, att skicka iväg det. En intressant fråga då, det här som du beskriver om ghetto Zlatan, att han är från ghetto, jag antar att du inte är därifrån. Nej, inte riktigt. Eller förutom, men att han så här, jag tänker så här, dina föreställningar om vad det är att komma från gettot eller vad ett getto är, liksom så här, klassperspektiv, hur har det färgat av sig i boken, tror du? Alltså, om man nu är intresserad av att skriva biografier så går man ju in i allting med massor med fördomar, man vill ha massor med föreställningar, men om man nu ska bli en hygglig författare så gäller det faktiskt vara öppen. För fortsätter du vara kvar i de författande meningen, då är du körd. Ja, det är du. Utan det gäller ju att lyssna. Och min resa med Zlatan var att jag faktiskt förstod någonting. Wow! Jag förstod hur utanför Sverige, jag menar, killen var 19 år första gången han såg svensk tv. Han levde helt i sin egen värld. Och det att bara få inblick i hans värld var helt fantastiskt. Men det alltså, där är ju någonting, tror jag, ändå som är lättare sagt än gjort, att liksom vara öppen och att släppa fördomar som man har. Det är ju jättesvårt. Så säger man ju liksom att men alla bär ju på det där, så det är ju liksom det är ganska svårt att skaka av sig det där ändå. Speciellt någonting som är så exotifierat som just förorten och Rosengård. Men alltså man kan ju säga, just den här så hade förorten just beskrivits lite av så här medelklassintellektuella utifrån, du vet, som ska göra lite sociologiska eller intellektuella analyser. Nu fick vi möjlighet att få den inifrån i någon som faktiskt berättade och sen började få perspektiv till det, och det var jäkligt häftigt. Men är det... Nej, men om du nu är road av att skriva och road av att tänka överhuvudtaget, det är det du ska söka hela tiden. Du ska vidga din blick
Alltså, du ska ändra din åsikt hela tiden. Mm. Det är det. Du ska gå in och känna att du ska bli glad när du får ett nytt perspektiv. Men det där, det låter lite som att det är... Alltså, för när du ska skriva om Zlatan, det är som method acting. Att folk går in i sina roller och blir dem. Absolut. Är det verkligen så? På riktigt? Att du försöker övertala dig själv på riktigt att du är Zlatan så att du ska kunna skriva honom? Eller är det bara ett, liksom, som en fånig grej för dig att du säger inte, att jag är Zlatan? Eller ligger det väldigt mycket i? Jag tror inte det gick så långt som någon psykos och schizofreni och sådär att jag gick in och så. Men jag skulle säga att det ligger... Och så tatuerat alla hans tatueringar. Nej, så gick han aldrig för långt. Nej, inte riktigt. Inte riktigt. Men jag skulle säga att det var min metod att gå in i rollen. För skildrar han ett utanförskap som den här gettokillen som har svårt att komma in i Malmö FF, då måste jag plocka fram det jag själv, när jag kände mig innanför. Jag måste gå in i rollen. Mm. Så jag skulle säga att det ligger nära skådespeleriet också. Ja. Ska det bli bra så måste jag gå in i rollen. Det är därför jag låter lite sådär. Och jag som är fortfarande... Men har du jobbat så med alla... Ja, men det var kanske min karikatyr. Är det så du gör med alla biografier du har skrivit? Att du liksom måste kliva in i... Eller blir det extra mycket med Zlatan? Alltså man kan ju säga så här, det finns ju olika typer av biografier. Man kan göra en sån liksom ghost-written biografi. Man går in i en roll, jag skriver som Zlatan. Ja, ja. Och då är det min roll att skriva en subjektiv bok och gå in i rollen. Mm. Sen skrev jag en bok nu om en svensk, för många år sedan, om en uppfinnare som heter Håkan Lans. Just det. Som nu gjordes en dokumentär. Och det är en annan typ av biografi. Då ska man skapa en objektiv bild. Då talar man med massor med personer. Då ska man snarare gå ut och liksom känna sig lite som Gud och försöka förstå hur var det. Mm. Så det är två olika perspektiv. Ja, ja. Det är ju klassiskt med journalistik överhuvudtaget. Ja. En fråga som jag har då när vi fick reda på att du skulle komma, då tänkte jag, vad fan händer? Du sitter där med din person du skrev en bok om, så märker du att hen ljuger. Du bara, men alltså det här är ju inte sant. Alltså det förstår jag ju, att alla kanske ger och tar lite. Men om den personen ljuger rakt ut, vad blir din roll då? Alltså, men det beror ju på återigen vad jag skriver för bok. Skriver jag en biografi, objektiv mening, där jag talar mycket, då är det underbart när folk ljuger. För då kan jag belägga den här personen, helt enkelt avslöja. Och det är väldigt trevligt. Mm. Om ni vet, ni läser en bok. Han säger att, men andra källor tyder på det. Och sådär. Och du ser så glad ut nu. Och det älskar ju journalister. Men går du in i en roll nu som är Zlatan, jag har skrivit om en bergsklättrare också som heter Göran Kropp på samma sätt, då är min uppgift att vara subjektiv, att gå in i deras roll. Däremot så vill vi ju inte ljuga. Då får man nog lite försiktigt påpeka, ja men alla andra säger ju faktiskt. Ja, för där har du ändå en roll då att komma med liksom, okej. Ingen bok mår bra av lögner, helt enkelt. Nej, David, jag har en fråga till som... Absolut, jag pratar för mycket. Ja, nej, Nej. Ja, precis. Jag har inte sagt så mycket. Den andra David. Ja. Han pratar ju igen. Jo, men säg att du har uppdrag. Men sluta då. Säg att du har på uppdrag av att skriva en bok och liksom och prata om den personen. Men och så märker du att den ljuger. Du är ju fortfarande på uppdrag av den personen och den kanske blir sur om du skriver han säger detta men enligt källor så har han gjort det här. Han måste väl fortfarande gå in i boken och säga liksom godkänna den. Tänk så gillar han inte det som du upptäckt. Men då alltså, om vi nu skulle säga det, så är det ju faktiskt mitt uppdrag att säga att det är liksom inte riktigt bra. För kommer man ut med en bok nu till exempel, om man har tur nu som när det gäller den här senaste boken som säljer faktiskt flera miljoner, då är det några som kommer att faktiskt läsa det här och kunna kontrollera. Då kan man försiktigt säga det där med lögner inte riktigt bra. Det brukar inte löna sig längden. Alltså. Ja, vissa lögner kanske gör det, men de flesta får man faktiskt sätta upp. Ja. Hörrni, vi fortsätter prata alldeles strax.